Alltså, jag vet inte, det som jag gillade med den överlag från början varför jag började köra Dark Glass var att jag alltid haft, det är kanske också att jag inte hittat rätt diskpedaler, men jag har haft problem med att jag tycker att de skär botten väldigt ofta. Just det. Att när folk använder de där liksom gamla sakerna så är det ganska ofta som man ser från live-rigg att de har två stärkare. Att en som är en clean signal som går in i och sen så är det någon som har liksom gamla MIG-plansdelar i. Ja, som precis. Har, liksom, men som, det låter ju grymt om det, men jag har inte möjlighet att släppa med mig allt det där. Nej, precis. För att spela 8 takter i... Du tycker att du har nog med din wet dry wet rigg i alla fall, eller? Ja, precis. Ja, nej, men det är ju Hej, Johan på Fitzpatrick. Idag så har vi Henrik Linder här. Henrik Linder spelar med Dirty Loops och lite annat och det kommer vi komma in på, men det är väldigt kul att ha dig här. Välkommen. Tack så mycket, det är trevligt att vara här. Bra. Vi har en del samarbeten Fitzpatrick och Henrik och vi har haft lite olika under åren, men nu har vi Dark då, som vi kommer komma in på som vi ska prata om, men vi ska prata om mycket annat också. Jag tänkte börja med däremot och fråga, liksom, hur började det? Varför spelar du bas? Liksom, varför blev det så? Det var 2 anledningar. Dels så att jag tyckte om Flea, Red Hot Chili Peppers. Och sen så var det en tjej som jag hade en crush på när jag var 13 som sa att det var det sexigaste instrumentet. Tänk vad tjejer gör. Ja. Men jag håller med. Jag spelar också mycket bas. Jag förstår både henne och dig och ditt val. Vad var det med Flea då? För då jag förstår att det finns ju andra influenser du haft också. Men vad var det just med Flea som du hookade på? Jag vet inte, det var mest bara så att jag tyckte om hur det lät på något konstigt sätt. Alltså liksom att det lät nice liksom. Ja. Det var tilltalande. Just det. Men samtida folk, vi har ju pratat lite grann innan här så jag vet ju, men vi har ju samtidigt så har vi ju Les Claypool till exempel som har varit tidiga influenser för oss båda. Ja. Men var det något speciella från den här tiden då? Liksom, var det några speciella grooves eller basgångare och sånt som verkligen fick dig att vilja börja spela bas? Jag gillade Airplane-basgången. Okej, från One Not Minute-plattan. Ja. Spelar du den fortfarande? Jag vet inte, vi får se. Ja, testar. Hur går den? Något sånt. Något sånt. Jag tror att du drog till lite extra grejer som Flea kanske inte gör. Ja, han har ju inte den strängen så. Nej, det blir svårt för honom. Ja, coolt. Det där är ju en klassisk basgång. Finns ju mycket grejer han gjort både från tidigare och framförallt upp till den tiden. Det är grymt. Efter Flea och Les Claypool och det där, och vad gick du vidare sen? För jag hör ju influenser från andra i ditt spel än bara den tiden. Alltså, sen var det väl typ att jag gick över till att kolla andra så här, mycket bassolister som Victor Wooten och Marcus Miller och sådana. Och sen så efter det så började man väl upptäcka alla de där typerna som kanske inte bara var, eller de andra gör mer än bara var det. Men som kompbasister mer liksom. Just det, att man inte bara lägger grundton och utan man gör mer. Ja. Men det är alltså liksom så här, det finns väl väldigt många influenser egentligen. Alltså liksom, jag tycker att det är väldigt många av dem som etablerade som tillför liksom sin grej på något sätt liksom. Ja, verkligen. Så. Sen kan jag tänka mig sättet du spelar som vi kommer kanske komma in på lite mer, att det är inte bara basister som har influerat hur du spelar heller, utan att det kan finnas ackordföljder och ackord liksom, sådana grejer som du gör en hel del av också som kan komma från andra ställen också. Coolt. En sak som jag tycker att det pratas lite för lite om, och det är ju liksom det här samspelet mellan basister och trummisar. Och jag minns ju, jag har ju gamla minnen av dig. Från när vi båda var ganska unga spelade du ett band som heter Blowsight. Och spelade med en trummis som heter Fabbe. Och jag kom ju från en sån här punk-hardcore-värld där allting skulle vara så det skulle vara så enkelt. Det skulle vara i punk och i true liksom. Och så gick vi och kollade på Blowsight och så blev alla blev så sjukt imponerade över hur duktig du var och hur grym Fabbe var på trummorna, men också hur bra ni spelade ihop. Ingen av oss vågade någonsin erkänna att vi gillade er.
För det var inte tufft nog för oss tyckte vi. Men det var så sjukt bra. Men det samspelet som jag uppmärksammade att du och Fabbe hade då, det ser man ju ännu tydligare mellan dig och Aron. Kan du berätta lite grann liksom hur ni har kommit så nära varandra och hur ni fått det där att funka så bra er emellan? Vi gick i skolan tillsammans, jag och Aron. Alltså typ vi har gått 2 skolor tillsammans. Vi gick Södra Latin och sen så gick vi i musikhögskolan. Men det var på musikhögskolan som vi verkligen började öva tillsammans. Vi satt egentligen och spelade så här alltså 2-takters loopar som vi spelade samma loop i 3 gånger en halvtimme i 5 dagar i sträck och sen så bytte vi till en annan loop samma dag 3 gånger en halvtimme. Så vi gjorde det där 5 dagar i veckan och försökte så här hitta groove vi hade problem med. Men det var väldigt så här, nästan meditativt liksom. Ja, men det där, alltså den tiden ni har lagt ner, det måste ju ha gjort att ni har fått väldigt mycket gratis nu när ni kommer ner i replokalen nu. Att ni har gjort förarbetet. Alltså, jag vet inte liksom så här, i efterhand hur effektivt det där sättet att öva på var. Alltså, liksom, det är nog effektivt, men jag tror vi övergjorde det. Liksom, att vi spelade de där samma groove för länge. Vi hade kunnat byta till något annat. Det kanske direkt att spela det 2 gånger en halvtimme, 3 dagar i sträck och sen byta till något annat. Men alltså, jag vet inte, det blev ju ändå att man hittade någon speciell connection med honom liksom, som var nice. För jag tycker det är helt imponerande hur bra det sitter er två emellan. Sen så hör ju vi mest skivinspelningar och där går det ju såklart att klippa och klistra och sånt där. Men det gör vi också. Ja, vem gör inte det när möjligheten finns? Men det märks att det finns ett samspel och det pratas, alltså Jona pratas ju mycket om såklart. Han är ju frontfigur liksom. Och ditt basspel har alltid hamnat i mycket fokus. Men jag tycker att det är liksom, det pratas för lite om Aron. Jag tycker han är helt sjukt duktig. Ja, alltså det svänger och han gör grejer som jag inte ser många andra göra. Han är ju hur grym som helst. Ja. Jag tycker sjukt mycket om att spela med honom. Liksom. Han är grym. Ja, jag förstår att han inte slår lika hårt som Fabbe i virvelsargar. Nej, Aron har inte slagit sönder några sargar. Nej, det är olika nivåer på det där. Hans trumspel och ditt basspel tillsammans, det ger ju ett bra fundament att lägga i alla stora ackordmattor och grejer och sånt som bland annat då kommer från keyboarden och från Jona. En sak som jag uppskattar väldigt mycket, det var ju det här lilla sidoprojektet eller vad man ska kalla det, som du och Aron hade, Songs for Lovers. Hur kom det till? Alltså, det var mest att vi tänkte typ allting har ju tagit så lång tid för oss att göra för att alltså, allting är bara långsamt liksom. Så då var det så här, vi ska göra låtar som får ta typ max en dag och skriva klart. Och för att göra någonting snabbt där man inte tänker så mycket. Och sen så också, vi vill väl inte riktigt sätta det som att det här är inte riktigt Dirtloofs-låtar utan de här är bara något kul som är dumt liksom. Men alltså kolla det finns ju hur många låtar blev det? Ja, det är 4 stycken. Jona är ju med på en av dem också, så att det är egentligen så här att det kan vara alltså det är saker som är med jag, Jona och Aron som kan vara vilken konstellation som helst och som inte behöver vara relaterat till något material som Dirtloofs har gjort innan och där man kan få göra exakt vad man vill och det kan få ta vilka vägar det vill. Ja. Och det rekommenderar jag att kolla. Det finns på YouTube. Det är bara att söka på Songs for Lovers. Det är sjukt roligt. Det är charmigt och det är kul. Och det är fortfarande samma nivå på spelet. Alltså det är riktigt de var spelet. Roliga att göra de där. Jag tyckte att det var grymt. Ja, det kan jag tänka mig. Ja, men om vi pratar din rigg då, liksom, från början till slut. Om vi börjar med instrumentet du spelar på. Det är inte någon mening med att jag sätter massa ord i munnen på det. Så du kan väl berätta själv. Det här är en Mattisson Bass. Den är Kumla-byggd. Just det. Så, av Anders Mattisson som bygger mina instrument. Ja. Den har lite vänge. Sen har jag ingen aning om vad det är i den mer. Den har 2 mickar som går att splitta. Den har en sån här Black Sheep tuner som är från Fitzpatrick. Yes.
helt fantastisk. Ja. Alltså, hands-on, den bästa clip-on-tunen jag har varit med om någonsin. Grymt. Sen har den ett ganska trasigt fret-wrap från Groove Gear också. Ja, precis. Så jag ska få lite Men nya. jag måste fråga, Mattisson, hur kom du i kontakt med honom? Varför blev det han? För det finns ju andra basbyggare som gör bra grejer också. Ja, vi träffades på någon sån här Musicians Planet-mässa 2010 tror jag det var eller någonting. Ja. Så han hade hört någon Dirty Loops-låt och sa väl bara, vill du testa någon av mina basar? Så då sa jag, ja det kan vi väl göra. Ja. Och sen fick jag hem det var den basen som jag använde till att spela in Baby och några låtar efter Just det. det, för den började med Lady Gaga-låten Let's Dance. Och Just Dance. Just Dance, förlåt. Och då vad spelar du på då? En Yamaha-bas. Ja. En Yamaha 6 som hade en defekt stallmick. Just det, så det var lite specialljud i den. Alltså alla pottarna var av på den tror jag. Alltså liksom, så här, det gick liksom att dra på volym i stort sett. Och inget ont om Yamahas kvalitet för den Nej, grym, utan det var en bara skitbra bas. Ja. Det var jag som hade förstört den själv. Ja. Alltså liksom, alla de grejerna var, du vet att man har ställt den på en starkare, den har ramlat ner och pottarna är av. Alltså, så att det är mer att basen fungerade fortfarande, men jag misshandlade den verkligen under ganska många år. Så, men ja, men sen så jag har några andra Mattsson-baser också, men den är nice den här. Ja, det är den där man förknippar med dig mest, både med True Temperament-banden och... Den har A-dropp också. Just det. Det är tufft. Det är jättemörkt. Ja. då är det ju nere och nosar de nedre regionerna på pianot också. Ja. Coolt. I vanliga fall, så, nu har ju vi en Darkloss-förstärkare här, men det är ju inte det du spelar på i vanliga fall. Jag spelar på EBS. Ja. Och egentligen samma sak där. Hur kom du i kontakt med dem? Var det samma sak med där? EBS eller? var det egentligen från början för att det var en smart affärsidé av dem måste jag säga. Det fanns ju på alla skolor. Ja. Så man var van vid hur EBS lät. Liksom, man anpassar sig på något sätt efter de instrumenten man har. Så att det har liksom varit att jag har spelat på dem sedan jag var liten. Och när man sen ville ha någonting så var det jag vill ha det som jag har. För du kände igen det i den ljudbilden, du hade anpassat ditt spel efter det. Och jag gillar dem fortfarande. Alltså jag tycker typ att för det som jag gör, deras lådor är ju de bästa som finns. Liksom, de Proline-lådorna. Och den nya toppen som heter 802 tror jag. Just det. Den också, typ Fafner-storleken. Ja. Men den är liksom en superbra topp också tycker jag. Så alltså liksom det låter precis som jag vill att det ska göra med Dirty Loops liksom. Och sen pedaler, hur har du det där? Det som jag kör nu med Dirty Loops, eller jag ska bygga det med Sound of Silence. Ja, just det, nästa vecka så ska vi börja bygga det. Men det kommer vara en FM9 från Fractal Audio som är en Axifex 3 fast i halva styrkan fast som man kan stampa på. Ja, det är bra. Sen så pedalerna det är den här rackaren, en Vintage Microtubes. Ja, vi lägger in en bild på den här så ni ser vad det är. Här kan ni lägga in den. Sen så en Fjordfuss. Just det. Som är en norsk fuss. Ja. En SI200 syntpedal från Roland och 3-leaf Audio Octavr. Ja, just det. Den stora gamla. Just. Med 2 switchar. Och en 3-leaf Audio Protone envelope filter. Just det. Och sen så om jag ska köra en passivt så det kommer inte vara med på bordet, men så kommer jag sätta en kompressor för det. Ja. Och då är Darkglass-kompressor. Då blir det en Darkglass-kompressor. Och ett av skälen till att vi är här idag, det är ju vårt samarbete kring Darkglass-pedalerna. Så jag tänker att vi kanske ska ta och lyssna lite grann på hur lite basspel med den Vintage Microtubes-pedalen som vi har. Fortsätter på riggen. Ja, precis. Nej, men den FM9 är hjärnan till den där, så den går till en sån Morningstar-grej som är som en MIDI-switcher. Ja, MIDI-switcher. Och jag har en expression-pedal på den också måste jag tillägga. En MXR eller som mini-expression från
Dunlop. För att göra swells eller för att styra parametrar i effekten? Eller? Mest swells. Ja. Jag använder det mest som volympedal, eller som whammy också. Okej. På en låt. Ja, men den gör lite så här, det är lite så att man bländar in ljud och så här. Den gör lite olika grejer. Ja. Men den där FM9 är hjärnan till det i alla fall, så att jag har en signal som går till en clean stärkare och sen så den mickas också upp och sen så har jag 2 stycken stereokanaler ut, så det är ett sånt gammalt 80-tals wet dry wet system. Och det är ju coolt, för det är alltså wet dry wet är en gammal klassiker, men jag vet katten ifall jag har sett så många basister som kör wet dry wet, utan det har ju men varit... det är det nya alltså. Ja. Alla måste ha 3 stärkare, så det är bara ut och köp fler och så i massa switchar och grejer. Så det var så James Jamerson fick sitt sound. Ja, det är så, va? Ja, det är ett pekfinger och så wet dry wet. Ja, wet dry wet. Tri-chorus. Där har vi det. Nu vet vi. Alla måste köpa. Alla måste ha. Men är det när du är i studion då, är det samma rigg liksom som du använder, eller någon version av samma rigg som du använder i studio som live, eller? Nej, min studiorigg är att bas rakt in i EBS billigaste stärkare, en Reidmar, den billigaste modellen, in i ett Universal Audio ljudkort. Just det. In i Cubase. Typ allting är rent. Och då kommer jag till en annan sak här som jag inser vi måste prata om. Jag skulle vilja kalla att ni har ju en 4:e medlem. Ja. Killen som mixar allting, för ni har ju samma kille. Nu minns inte jag vad han heter. Han har ju filmat allting också, och sen så har han ibland varit extra keyboard också. Okej. Och liksom styrt upp massa annat också. Ja, du måste berätta, vad heter han? Simon Petrén. Simon Petrén ska ha mycket cred. Ja, Simon jobbar ju som låtskrivare. Han gör mycket K-pop-grejer och det går skitbra med det. Men Simon är så här, jag vet inte, han kan göra allt. Liksom. Ja. Så. En bra 4:e person att ha till i gänget. Ja, jag vet inte. Alltså, han har hjälpt oss helt otroligt mycket med saker. Så. Nej, för jag tänker att det man hör på plattorna kan jag tänka mig att han gör lite studio wizardry med ditt basljud. Alltså Reidmar i all ära, det är en grym stärkare. Det gör han definitivt. Alltså, det är så här, det är just det att jag vet inte riktigt vad som har gjorts med det, utan det är så här att man har skickat någon referensgrej och ibland är det ju 6 kanaler bas med hur mycket saker som helst. Så det är liksom så här, vad hemligheten till det basljudet är upp till honom, eller det är han som har gjort det liksom. Jag har sagt hur jag vill att det ska låta och sen så har jag bara lämnat det till honom. Ja. Det är bra att ha sånt folk, så får du fokusera på att vara basist och låtskrivare. På tal om det här då, låtskrivarprocessen är någonting som jag är lite intresserad av att höra. För att den måste ha skilt sig ganska mycket, liksom, eller det skiljer sig mycket nu från när ni började. Och det började ju, hela grejen började med de här coversarna. Alltså, och då, hur var det då? Kom Jona med ett ackord Jona var väldigt drivande i dem. Men de första coversarna vi gjorde, det var ju typ så här, vissa typ Just Dance och Circus var ju så här, han hade lite ackordskiss, men de jammade vi fram i stort sett. Men sen de Baby Rolling the Deep var ju mer att Jona var ju drivande i dem också, liksom att de var gjorda i studio, liksom att man hade suttit och arrangerat grejer. Men Aron och Jona är de som har liksom arrat de flesta saker. Sen har de kommit till mig och sagt, spela det här. I stort sett. Alltså liksom att de har alltid varit drivande i arrangeringsprocessen liksom. Och sen så det är lite så här med låtskrivandet, har varit olika. På den första skivan så var väl Aron och Jona skrev mycket av grejerna där också. Vi skrev väl allihopa på olika sätt där. Och sen så de senaste grejerna har det varit jag och Aron som har skrivit det mesta av materialet. På den senaste EP:n, och att Aron har varit väldigt drivande att komma med de första stegen på den Phoenix EP:n och eller Follow the Light också, som var vårt senaste släpp. Just det. Och med Songs for Lovers-grejen också. Ja. Så det betyder att det finns en hel del om Aron som vi inte riktigt känner till. Alla vet att han är en grym trummis. Ja. Men han är inte en singelinstrumentalist med andra ord. Jo, på sätt och vis. Alltså, han har ju skrivit, när han skriver basstämmor, hans sätt att skriva är ofta att han har inte orkat koppla in en keyboard. Han sitter med Logic typ 7 eller något sånt. Han har någon gammal dator när han har gjort demos på. Så när han väl ska prodda upp det, sen har han använt något dyrare. Men han börjar med den där och sitter och klickar in saker på keyboarden på en laptop. Och sen så, det blir nice på något sätt. Liksom. Men
det är ett helt idiotiskt sätt att jobba, men det Men funkar det så funkar ja. Så alltså det är grymt liksom. Ja, coolt. Ja, men han och jag har skrivit mycket på senaste tiden liksom. Vad roligt. Vad roligt. Och på tal om det här med låtskrivarna och hur man arrar upp saker och ting. Ni är ju en trio. Sen så är det väl ingen hemlighet att det är backtracks och det är ju flera lager och sådär. Och det som är på skiva kanske inte riktigt går att spela på bara 3 personer live. Men du fyller ju en mycket större funktion än att, så att säga, om man får vara så elak mot oss basist och säga att bara vara basist. Ja, man får göra lite allt möjligt. Ja. Liksom. Men det är just det att jag tycker att det är en av de roliga grejerna är att Jona basar ju liksom, om jag har solon så lirar ju han bas och keyboard samtidigt också. Så han har ju också flera roller liksom. Just det. Och det är just det att man, har man någon grej med att här skulle vilja att vi saknar någonting, kan du försöka göra det här? Så är det att alla liksom är öppna för att tänka lite okonventionellt. Liksom, så att, ja, nej, för någonting som jag har imponerats väldigt mycket av ditt spel. Liksom, visst, alla är imponerade av släppspelet och liksom dubbeltummarna och dubbelplockgrejer eller trippel. Du kör alla 3? Ja, ibland kör jag trippelplock också. Precis. Men jag är mer imponerad av liksom dina ackordmattor och liksom hur du kan vara lite så här Tommy Manuel på bas, spela basgång och ackord. Och innan vi kommer till det så jag vet ju nu att du har ju en ganska gedigen musikutbildning. Eller hur mycket av det har du kunnat implementera i ditt basspel när du pratar harmonilära och såna här grejer? Alltså, det är väl ganska mycket, alltså, speciellt om det är över ackordföljder som man inte har förstått vad det är innan, då är det ju ett bra verktyg att ha liksom. Men alltså, man tänker på det som en vokabulär på något sätt liksom, att det för att kunna göra vissa, eller för att det är ju att man har något ljudideal i huvudet över hur man vill att det ska låta. Och sen kan det liksom, för att komma dit så är det att man kan ta ner antalet möjligheter liksom, till att men det som jag vill är något ungefär så här, så kan man testa lite olika saker, men det går snabbare att komma dit. Liksom, för att man vet lite grann vilken väg man ska ta för att hitta dit, eller? Ja, precis. Och sen försöker man väl bryta mot det man har lärt sig väldigt ofta också. Att vad händer om man gör det här? Och det borde inte funka, men det låter nice. Varför gör det? Ja. Och alltså liksom, man utmanar väl det där hela tiden. Men det är väl ett verktyg. Det är väl som att lära sig teknik eller time eller vad som. Alltså jag ser det ungefär som samma grej liksom. Ja, vi pratade lite grann i bilen på vägen hit om det här att det här med harmonilära och sitta och öva skalor och grejer. Och att det är väldigt bra verktyg, men du sa någonting bra där också. Men det är jättebra, men du sa någonting men bara om du ska använda det. Alltså, själva grejen med att ha fått bra gehör eller att ha koll på teori är ju användbart oavsett vad du ska spela liksom, egentligen. Det är väl mest det att det kan ta tid att lära sig, då kanske det inte är på vissa personers topprioritet att göra det liksom, om de inte ska spela över väldigt avancerade ackord så kanske man inte behöver gå in dit liksom. Men det är som med allting liksom, att om man inte behöver spela någonting som är väldigt tekniskt avancerat så kanske man inte gör det heller, eller vad som helst liksom. Men alla de där grejerna är ju, alltså liksom, om man har skitbra time eller om man har jättebra teknik eller om man har väldigt bra koll på harmonilära, det gör att det blir lättare för en liksom, i slutändan. Så det är bra att kunna så mycket saker som möjligt, och sen så får man väl distribuera det enligt vad man kan aldrig lära sig allt liksom. Nej, precis. Plocka ut de delarna som man använder för sin egen grej. Ja. Men som sagt, det är ett bra extra verktyg. Så jag har inte alls samma utbildning som du har, men jag har en del musikutbildning och jag ser ju samma sak. Den teoriläraren som jag har, den använder mig, och man använder nästan omedvetet. Ja, absolut. Det är väl lite det som är med allt sånt som man lär sig, att man sen i ett tillfälle att det ska gå på intuition liksom. Att man lär sig någonting som liksom landar på något sätt, och sen så efter det så kommer det bara att man ska kunna så mycket som möjligt spela det man hör i stunden liksom. Men det är ju inte alltid man är där liksom. Om man spelar över saker som är svårare än vad man klarar av så måste man ju fuska liksom lite mer. Precis, fuska eller träna. Ja. Vi ska ju lyssna på lite ljudklipp, det kommer lite sånt både inklippt i det här och efteråt. Men innan vi går över till det så framtiden, vad händer med Dirty Loops framöver här nu då? Vad är det som är på gång? Vi ska spela in en ny skiva. Igen? Ja, igen.
Det låter som det är en kreativ fas i livet. Ja, plötsligt händer det. Ja. ja, men det ska vi göra. Och sen så nu ska vi väl åka ut och spela i sommar också. Ja. Så. Blir det något i Sverige? Ja, det blir en del grejer i Sverige. För det är väl länge sedan ni spelade på hemmaplan, eller hur? Ja, det var väldigt länge sedan vi spelade i Stockholm och Göteborg och Malmö. Ja. Jag vet inte om vi har spelat i Malmö överhuvudtaget. Men alltså liksom så här, vi har ju spelat runt om på, i olika städer liksom, men aldrig de 3 största liksom. Okay. Eller på väldigt länge. Nej. Så det kommer vi förhoppningsvis att göra. Ja, håll utkik på sociala medier och allt sånt där, för det är värt att gå och se det här live. Men det är Dirty Loops, så gör lite annat också. Är det något annat på gång liksom, eller är det som är grejen? Jag har lite små grejer. Jag åker till Island nästa vecka och ska spela en gig där med Stina Augustdotter. Okej, ja, coolt. Men sen så vet jag, så att jag ställer en ledande fråga. Mattisson-basarna här, det är ju ditt weapon of choice. Just ja, det är det som jag skulle säga. Det var ju den enda grejen som jag ville att du skulle fråga mig om för att jag skulle marketa. Den här basen, vi kommer göra en variant av den som den kommer att serietillverkas och kommer att säljas tids nog. Jag vet inte riktigt när den kommer ut, men... Nej, men det håll ögonen öppna efter det, för att de basarna, det är otroligt bra hantverk. Det jag har sett, och jag har provat ett par av hans andra basar också, så det är ett riktigt bra instrument. Så Mattisson-basar i serieproduktion, det ska bli intressant att se hur det tas emot och var det landar. Men nu tycker jag vi ska lyssna på lite basspel istället. Vad tycker du? Absolut. Bra. Okej, men Darkloss-pedalen, du använder en Vintage Microtube, så vad är det du gillar med den och hur använder du den? Alltså, delvis använder jag den som en klassisk distpedal bara, om man vill ha ett så här overdrive-ljud. Jag vet inte riktigt vad som är skillnaden mellan overdrive och dist, om jag ska vara helt ärlig. Jag tror att det har lite grann med vågform och hur de är konstruerade, men det är ju, de går ju åt de fyller ju samma funktion, speciellt för oss basister. Jag har alltid tänkt typ att en dist är typ när det är mer. Overdriven är, alltså det är som crunch och lead. Ja, just det. Fast det är det ju inte. Men... Nej, och det där finns ju folk som kan mycket bättre än jag också, så jag ska inte gå in nu på YouTube och låta folk spy i kommentarerna över hur fel jag har över min definition över det heller. Så att det... Vad är det för chip? Är det så här germanium eller? Nej, det kan jag säga att det är det inte, okay. För då är vi inne på fussar. Jaha. Precis. Men, man lär sig varje dag. Ja, precis. Men ja, det är den du har valt, och hur mycket använder du det egentligen? Alltså, det beror på situationen. I Dirty Loops använder den inte svin mycket. Jag använder den ibland för att dista Octavers till exempel. Ja, just det. Och sen så på några ställen så... alltså det finns några passager. Jag använder den i Sayonara Love när jag ska spela 8/8 pump. Just det. Men alltså... Jag vet inte, det som jag gillade med den överlag från början varför jag började köra Darkglass var att jag alltid haft, det är kanske också att jag inte hittat rätt diskpedaler, men jag har haft problem med att jag tycker att de skär botten väldigt ofta. Just det. Att när folk använder de där liksom gamla sakerna, så är det ganska ofta som man ser från live-rigg att de har 2 stärkare, att en som är en clean signal som går in i, och sen så är det någon som har liksom gamla MIG-plansdelar i. Ja, som precis. Har, liksom, men som, det låter ju grymt om det, men jag har inte möjlighet att släppa med mig allt det där. Nej, precis. För att spela 8 takter i...
Du tycker att du har nog med din wet dry wet rig i alla fall, eller? Ja, precis. Ja, nej, men det är ju en av fördelarna som jag också tycker med Darkglass. Det är basdistar gjorda av basister. Och det blir en skillnad, för att de flesta andra märken, och jag ska inte säga några märken för det handlar inte om det. Men Kan du inte säga vilket du tycker är värst? Nej. Okej. Men det jag kan säga är att de flesta andra som gör en basist, så är det gitarrister som säger att just det finns en basmarknad också. Medan Darkglass är ett märke som gör baseffekter av basister för basister, och då har man tänkt på EQ-kurvan, för den är extremt viktig för att behålla botten. Det är nästan en av de grejerna som jag tycker är att om man ställer den där rakt och slår på den, så är det ingen volymskillnad och det är ingen enorm EQ-skillnad heller. Alltså, speciellt med många syntpedaler och sånt där, alltså liksom varför jag tycker att om att göra ljud med octavers istället för syntbaspedaler är för att syntbaspedaler ändrar ofta EQ-kurvan brutalt mycket. Liksom. Om man inte ska ha det som en lead eller något sånt, det spelar inte någon roll på samma sätt. Men man vill att det ska vara liksom organiskt när det byter mellan pedalerna på något sätt. Eller tycker jag är viktigt för mig. Ja, absolut. Men det är en av de största starkheterna, de bästa grejerna med Darkglass, tycker jag, att de har fattat hur en basdisk ska funka för basister helt enkelt. Ja. Men den här är ju väl den som är minst extrem också. Absolut. Liksom. Och de andra är ju så här, de låter ju asgrymt för rock och metal. Precis. Eller säkert en massa andra grejer också. Men den här är typ, den är lite mer lagom. Nej, men jag fattar att den här är att Vintage Microtubes är den kretsen som passar dig bäst i det här det du gör. Ja, mitt basspel har alltid varit att det ska vara lagom liksom. Okej. Ja, jo, det tror vi på. Den gyllene mellanvägen. Spela lite försiktigt i bakgrunden och inte ta över så mycket. Nej, man vill inte göra folk på prata bas arga. Nej, så är det. Okej, Henrik, tack så mycket för att du kom. Tack så jättemycket. Det har varit skitkul, det har varit lärorikt och det har varit intressant. Vi kommer kanske få anledning att träffas igen och göra något mer sånt här i framtiden, hoppas jag. Men det kommer vi väl säkert att göra. Vi har väl träffats jättemånga gånger. Vi har träffats jättemånga. Nu fick jag låta som något så här. Ja, som att jag har kommit hit för första gången. Ja, precis. Henrik har varit där massa gånger. Vi har pratat i telefon, vi har mejlat, vi har messat. Så vi kommer träffas igen. Vi har druckit öl på NAM också. Det har vi också gjort. Så vi är ju nästan bröder. Exakt. Ja, bra. Så tack för den här gången. Nu lyssnar vi på lite basspel helt enkelt. Tack.